Hej! Jonas Forsberg här. Nu har du klickat på hållning och jag ska snabbt förklara för dig hur Osteostrong på en gång i veckan kan ge dig märkbara förbättringar på det här området. Hållning är ju ärftligt. Det är någonting som generellt sett försämras med åldern om man inte tar hand om kroppen på rätt sätt. Axlarnas positionering hänger ihop med muskulaturen i bröstryggen väldigt mycket. Och ryggradens styrka och funktion handlar om att hela tiden fortsätta belasta den i en position som den trivs i och som är frisk. Och hos Osteostrong så jobbar vi bara i rätta ergonomiska positioner som också då blir säkra. Så hållningen är faktum ett av de snabbaste resultaten vi ser hos oss. Så är det därför du har klickat på knappen och sökt dig till Osteostrong, så kasta dig på telefonen och boka ditt besök idag. Det är kostnadsfritt och jag eller mina kollegor kommer på ett säkert sätt ta dig igenom våra maskiner. Så får vi se om det här är någonting för dig. Så du är varmt välkommen till oss.